Ja, det, jo, det kommer jag ihåg. Det visste jag. Det kände jag direkt när jag tog det här vinet nu. Men du, det är jävla klösiga tängen, ska du veta. Titta, vad fan. Jag är nervös. Titta, jag har en till prutta då. Ingmar! Nu har vi två. Och då, det är bra det, för då räcker det, för då är det bra. Sen blir det inget mer. Sen är det bra. Då har vi morsen prutta det här, jag och Erik. Du lär inte dricka nu. Öppna! Ja, Erik, mamma, pappa. Hej! Hoppla! Ja, jaha. Var kommer du ifrån då, Erik? Jag kommer från Falköping. Jaha, jaha. Falköping. Falköping heter det. Ja. Är det vin där? Ja, det är vin. Stark vin. Det är bra vin, för det är starkt. För jag det köpte... Jättegott. Nej, jag dricker inte vin. Jag är nykterist, ja. Jaha. Ja, men då tar jag fram lite vatten åt dig. Nej, då kan jag ta det där. Då kan jag dricka hans vin. Nej, Jo, men det behöver inte slå bort det där. Då kan jag ta det där. Det är bättre det där. Fan. Jag dricker ingen stark vin. Nej. Då kan vi ställa bort pruttan av dem. Erik, ja, stämmer det? Ja, men du kanske vill ha en snaps då? För det kan du väl ta? En snaps kan du väl ta? Nej, en liten pruttare? Jag dricker inte någonting sånt där. Vet du. Det är ändå värre med stark sprit. Han dricker inte starkt. Och det gör inte du heller, Ingmar. Nej, jag vill kunna få ta en liten pruttare. Ingmar dricker starkt, men han klarar inte av starkt, förstår du. Nej, jag tar en pruttare tar jag. Sen är det bra. Det här är fina flaskor, det är bättre med de här små, för det blir inte så mycket liksom. Nej, det blir kvar den här. Här kommer bruttan. Oj. Oj. Ja, jag tror att han till bruttan, ja. Ingmar, men vad fan. Det spelar väl ingen roll. Här kommer brutt nummer två. Nej. Ja. Du har bott länge nu då, eller? Ja, det har blivit några år. Ja, vi har bott länge i det här huset, vi och nu. Ja, nej, här kommer brutt nummer tre. Ingmar. Det är Lasse. Så ropar han, kommer ihåg det. Det är Lasse i vårt gäng. Men låt Erik få prova hatten då. Nej, inte vill vi. Det är klart han vill låna hatten. Prova det här får du se. Detta. Hur fan vad bra. Den passar du. Hur fan, visst är han skön? Han är jävligt skön den där hatten. Jävligt skön hatt. Han är väl inte... Kan man inte sätta på folk cowboy hattare? Ja, vad fan. Det sitter en cowboy och säger oss alla. De får väl klä på sig vad de vill. Man kan väl inte klä på folk. Vad fan. Sätta på en cowboy. Inte är han intresserad av cowboyare. Han har väl andra intressen? Fan inte! Usch! Kom Venus, så går vi ut och röker. Usch! Vad håller de på med den bilen nu då? Usch! Inte är väl säkert att han är intresserad av cowboys? Är nej, Erik han... intresserad av cowboys? Nej, han... Nej, jag förstod det så då. Det är väl... Ja, jag tror inte det är någon annan. Jag vet än din pappa som är så intresserad av cowboys. Nej. Han har bara gått med höger, vänster. Jobba höger, vänster. Nej, det är Lasse Stefans. Vi skiljer över tanget då. Jag lär prata om det sen. Lasse Stefans är vår bästa gäng ikväll. Kom, det är Lasse. Lasse är vår gäng i Lasse. Det var Ingmar Andersson! Vad fan håller du på med? Skulle skrämma liv ur Erik! Vad står där och dansar i köket? Ta av den jävla fåniga cowboyhatten! Vi går till Agneta i alla fall!